Hallå alla fiskare! Oavsett vart du bor i Sverige är det stor sannolikhet att du bor i eller nära en större stad. Och Sverige har ju hundratusentals sjöar och vattendrag och det är stor chans att du har något stadsfiske nära dig. Och gemene man kanske tänker att när man bor nära en stad så betyder det att där kan fisket vara uselt. Men i själva verket så kan det faktiskt vara tvärtom. Och idag så är jag i närheten av Stockholm på Mälarsidan och här är fisket riktigt bra. En av de riktigt stora skillnaderna på att fiska i en stad och fiska i mer naturliga vatten är ofta att stadens vatten är ju på ett eller annat sätt påverkat. Och när ett vatten blir påverkat så kan ju det givetvis vara väldigt negativt för ekologin som stort. Men i många fall så är det så att när det blir påverkade miljöer i naturen så gynnas den ena arten eller den andra. I fallet med en stad, till exempel som Stockholm, har man fyllt ut stränder, man har fördjupat, man har muddrat. Mycket av det här naturliga som har funnits för fisken finns inte längre kvar. En art som gynnas till exempel av det och att det blir mer näringsrikt och grumligt vatten, det till exempel ofta kan gösen öka i antal. I fallet med Stockholm så är det också så att jag skulle vilja påstå att abborren har gynnats väldigt mycket av den här miljön. Dels genom att det är en ganska långvandrande fisk, även om det är mycket av de här lek- och uppväxtområdena som den naturligt skulle ha runt staden till stor del har försvunnit. Så vandrar in abborre mot city och framförallt fiskeridödligheten är väldigt, väldigt låg. Runt Stockholm sker inget fiske alls med mängdfångande redskap. Och för abborren så är det ofta en starkt begränsande orsak till varför det kan saknas till exempel större abborre i mindre sjöar. Det kan vara för att man fiskar för hårt med nät. Man kan vara väldigt selektiv och fiska bort stora individer på det sättet. Men staden kan alltså då i vissa fall bli som en refug, att det skyddar fisken och gör det tillgängligare för sportfisket. Och idag i sportfisket så är ju de flesta ganska välutbildade. Man vet att en stor fisk är gammal, den har stor reproduktiv potential, alltså att den kan få lägga en stor mängd rom, den får livskraftiga yngel och också att en stor fisk är en gammal toppredator, så att till exempel i stadsmiljö så är det någon fisk som det är mer sannolikt att den har miljögifter i sig, så är det en stor gammal rovfisk. Och de smakar oftast inte lika bra som lite mindre fiskar. Så de allra flesta sportfiskar släpper tillbaka dem idag. Och sammantaget så har ju det här gjort att det är ett fantastiskt fiske här inne i stan. Och det är också på många andra städer runt om i Sverige. I det stadsfisket som vi ska pröva på idag så är det framförallt två olika tekniker som vi ska testa. Båda kan vara väldigt framgångsrika, men oftast är den ena bättre än den andra. Det beror lite på vilken dag det är. För det första så är Mälaren i det här området, den är ganska djup, den är ganska klar och fiskbeståndet här i östra Mälaren. Det finns ganska mycket abborre, det finns en hel del gädda, gös och de äter framförallt då mycket norsk, en väldigt vanlig bytesfisk. Och abborren som en mindre rovfisk, den betar ju väldigt effektivt på de här mindre norsarna. Och i Mälaren så är norsen ganska ung och ganska liten. De flesta norsar de blir 1-2 år gamla, de är ganska små. De rör sig mycket på djupare vatten. Och inne i stan, inne i fjärdarna kan man påträffa nors egentligen i alla fjärdar. Men det är lite mer troligt just nu under sommaren att de går i de klarare, djupare fjärdarna där vattnet är lite kallare och mer syrerikt. Och då fiskar man bäst på abborren med jigg. Det kan vara olika tyngd på skallen. Ibland fångar man dem i frivattnet, ibland fångar man dem längs med botten. Man kan få dem allt från bara mitt ute liksom någonstans på en fjärd till att de är uppe på en gryn topp. Och jag tittar ofta väldigt mycket efter måsar. Försöker se om det är någon jakt på gång. Alltså att abborren driver upp småfisk mot ytan och fåglarna börjar beta på de här bytsfiskarna som abborren skrämmer upp. Det är nästan det bästa sättet att hitta de här abborrstimmen som betar i frivattnet. Ett annat sätt är självklart att man använder ekolodet, hela tiden spanar vart man ser mycket bytsfisk eller vart man ser abborre. Hittar man bytsfisk
så hittar man i regel abborren någonstans i närheten. Och det är ju givetvis bra att söka av liksom djupvattenryggar, grynnor, sådana strategiska platser nära sjöns djuphåla. För att även om abborren inte jagar för stunden så kan den ofta stå och vila på de här platserna. Så har man det här som taktik så det finns mycket abborre som lever på det här sättet emellan. Och går man ut och fiskar det här frivattenfisket och hela tiden letar betesfisk och också fiskar av djupvattenstruktur så brukar man hitta fisk. Så det är en sak vi ska pröva. Ja, fin borre. Men vi kan snacka sen, men vi kör på. Tja. Nej, jag vet inte om det är en borre. Jag tror den görs. Åh, det är en borre. Det här är en fin borre. Riktigt fin borre. Vi kan se hur lång den här borren. Det är en fin fisk. Hur lång kan den vara? Oj. Den är en 16-tummare. Och hur lång är då en 16-tummare? Jag har faktiskt gjort en lathund där. 16 tum. 40,6 centimeter. Så det här är en riktig 40. Och alla de här stora abborrarna som den här, en 40, de är ju ganska gamla. Men de är faktiskt ganska vanliga när man pratar om städer. För i många av de här städerna är låg fiskeridödlighet. Det är inte massa mängdfångande redskap. De som fiskar, de fiskar sportfiske och kör catch and release. Så de gamla stora fiskarna får vara kvar. Släpper den här. Grymt. Så tar vi en till. Ja, jag har någon till. Power Shimmy Soft. Ganska slank fisk. Ser ut som en liten norsätare, men väldigt fin. Släpper den. Tar vi ett kast till. Oh, bra David! Har du bättre fisk eller? Ja, den här är bra. Vad har du för något? Ja, en bra abborre. Oh jäklar. Det där var en riktigt fin fisk David. Precis innan jag fick den så fick Tobbe 2 på 2 kast. Och då sa jag, nu ska jag också ta en. Och då small det på pullshad 8 centimeter. Oh jäklar, den där var lite högre. Ja. Den där var riktigt fin. Ta måttbrädan då får vi se hur stor den är. Oh jävlar. Hur stor är den? Får jag se? Den är 17 oh shit, tummare. den... Får jag se? Det är en 17-tummare. Det är en 17-tummare David. Då kan du vända på brädan. Vad står det? 17 tum... 43,2. Vad sa du? 43,2. Det är ju en kilos. Nej. Kom igen då. Bättre fisk också. Vilket jäkla hugg det var. Precis innan den nådde botten. Bra, dubbelhugg. Vem fick störst av det? Ska vi kolla? Jag vet inte. Det är typ lika, eller? Ja, det är typ lika. Är det lika? Stora. Vad fick du på David? Pullshad 8 centimeter. Och jag tog på en Power Shimmy Soft i den här lite lila-vita färgen. Men, det, ja, men de här fiskarna, de är ju ganska färglösa. De
som äter typ nors, siklöja, lite med den typen av bytesfisk. Och det är ungefär vad våra beten imiterar. Vi försöker dra en till då. Trevliga fiskar. Ja, en fin fisk. Så 40 cm kanske. Nu kör jag med ett dropshot-tackel och det är en metod som jag ofta använder när fisket är lite trögt. När fisken kanske står nära botten, man vill krypa fram med till exempel maskjigg eller om man vill ha en minnow-jigg, alltså mer imiterar betesfisk. Och till dropshot så föredrar jag att använda ett haspelspö. Det är för att den här spöföringen gör att rullens balans känns väldigt naturlig att arbeta med spöet på det här sättet. Plus att det är en ganska finessinriktad teknik. Och vad jag menar med det är att det är en ganska lätt tackel. Man fiskar långsamt. Det är kanske petiga hugg och så vidare. Och till de teknikerna så föredrar jag att använda ett lite lättare spö och gärna av haspelmodell. I det här fallet kör jag med ett Abo Garcia Hornet Stinger Plus spö. 7,1 fot upp till 20 gram. Och så kör jag med en Revo Rocket haspelrulle. Och den här rocketen, den har 7,0 i utväxling. Vilket gör att jag kan plocka hem slacket som blir när jag fiskar väldigt fort. Som ni ser här, jag kan jigga hem betet sakta på botten. Och sen bara ta ett par vevtag så jag har tagit hem slacket. Och som lina kör jag Fireline Ultra 8. Ungefär 0,10 mm. Jag vill ha en tunn lina som skär genom vattnet bra. Så det här är en riktig superkombo om man vill dropshotta. Det här är bättre. Det här är fint. Eller så är det bara att jag har haft det. Den här måste vara fin. Ja, den här är fin. Det är på dropshot med bottom hopper. Bottom hopper. Riktigt fin jigg alltså. Den gillar vi. Den abborre här tog på en 12 cm bottom hopper. Det är ett av Berkeleys nya powerbait-beten. En mask med platt botten. Svävar fint i vattnet. Lätt att darra hem på till exempel dropshot-tackel. Jag gillar att fiska med den när det blir som nu, lite segare. Vi hade väldigt aktiv jakt på abborrarna för ett litet tag sedan. Men sen fick vi färre och färre hugg. Så det är då ofta dropshoten levererar för mig. Fin abborre, nu ska den få gå tillbaka. Jag satt den för äntligen. Måstik. Fungerar nästan jämt. Är det så här mycket mås som ni ser just nu, då är det också massa fisk här. Men man kan gå stor fisk och det kan gå mindre fisk blandat på de här ställena. Oops. Ja, två abborrar på två. Ser ni? Två abborrar på ett kast. Många av de här fiskarna som är i de här måstimmen, de kan vara små ibland. Men det här är ganska ovanligt. Men det är ganska coolt. Tycker jag. Så två på ett kast. Vassa krokar. En liten dredger. Tycker jag är väldigt bra bete. Bra bete att ha på ett spö liksom. Den kommer ofta till användning någon gång under dagen. Det här verkar segt.